Sharapova. Där hittar hon den här tajmingen och det är ett rena tillslaget i forehanden. Michael Rhode bor i Wesley Chapel. Hon är född i Georgia. Får hon den tiden på sig på forehandsidan, då kommer hon... Skaffa sig ett ganska bra läge uppe. Det är bra slitet av båda två. Men är det... Spelar riktigt bra. Hon har så skön träff i racket inledningsvis i den här. Någon av belgiskorna vinner. Smart. Smart drag att försöka rycka och köra på varje djup. Oj, så fin backhand och köra på va. Perfekt utför. Hade hon bestämt sig lite tidigare där Sharapova så hade hon hunnit upp den, men hon blev 30-40. Tillbaks mot samma hörn igen, det är bra. Men eftersom hon slog den där raka back. Eller vad säger ni? Harkelor måste flytta över spelet. Hon är inne i ett rätt bra stimpunkt. Första set går till 18-åriga ryska Maria Sharapova, 6-1. Hon var överlägsen här. Ashley Harkelrod börjar serva andra set med nya bollar mot Maria Sharapova. Det är en väldigt positiv start för det är en tempoökning. Ja, lite extra topspin på den. Gav sig själv med margen. Blåsan på foten nu. 1-2 andra set mot Harkelrod.
syntes i hela sättet hon rörde sig bakom på. Det var för tveksamt. Hon är mer förtjust i drivevolleyn. Maria Sharapova sliter bra nu. En bra reaktion. Lägger lite extra krut i den första serven. Ja, det där låg i luften. Breaket kommer. Sharapova. Man ser det igen, den bara drar iväg. Tappar bort den. Jag tror faktiskt inte att det där var... Ja, jag tror inte att det är medvetet som Hakelrot sänker. Jag känner mig inte helt säker på att köra på vad ska ta den där på. Hennes tur att hålla igen lite från forehandsidan, får inte upp tempo. Känns länge sedan som Sharapova plockade poäng direkt på serven. Ja, det är bra! Där tog vändningen ut på forehandsidan. Även den räddas. Tack vare en av hennes bättre servar. Här där bjuder Harker-Rose snällt tillbaka. Hon sätter den precis. Jag tror inte hon är helt... Maria Sharapova rädda tre setbollar i andra set och är klar för tredje omgången. Och hon är det utan att imponera i andra set. Första set var riktigt bra. Där hade hon tajmingen och trycket och precisionen och såg överlägsen ut. Men blir av någon anledning spänd i andra set. Det är så det ser ut i alla fall. Och släpper inte igenom sina slag och då blir hon väldigt, väldigt mänsklig. Tackar för sig på sitt sätt. Oerhört populär såklart. Alltid farligt när de här storspelarna trasslar sig.